Jag tror man måste till att börja med skapa tillit mellan chefledare och medarbetare. Det är det första steget. Och att man som chef också visar att man litar på sin personal. Man visar att man tror på dem och att, det har ju du sagt många gånger Jonas, att alla svar finns hos personalen när det är någonting som inte fungerar. Ja, men om man vänder på det och frågar, ja, men vad tänker du? Vad finns det för lösning här? Och så vidare. Det gäller att hitta vad de är duktiga på också. Söka fram, vad kan de bidra med? Vad har de för kunskaper utöver att vara i den rollen? För det har vi också använt under pandemin, personer som har varit, haft en fritidssysselsättning, kanske har ett annat intresse, man kan bidra med olika saker och komma in och stötta medarbetarna i olika situationer. Och att man som chef och ledare visar att man står med personalen, vi är på samma sida, vi har olika yrken, olika professioner, men vi är där för samma sak, det här gör vi tillsammans. Hej och välkommen till Framgångsakademins podcast. Idag så får jag två gäster från Örebro universitetssjukhus. De jobbar båda som chefer på kärl- och thorax IVA-klinik. Och under corona har de varit hårt belastade. De har cirka 60 medarbetare. Och de märkte snabbt att de hade ett väldigt engagerat team till en start. Men sen när efter den andra vågen så blev det mycket stress och höga krav på att vara flexibel. Så de kände att de behövde göra en insats för att få upp medarbetarengagemanget och sänka personalomsättningen. Och det här har de gjort väldigt framgångsrikt och det är därför de sitter i studion idag. Jag hoppas att du ser fram emot det här samtalet tillsammans med Jonas och Camilla. Nu kör vi igång. Välkomna Camilla och Jonas. Tack så mycket. Tackar. Ni är örebroare. Stämmer bra. Ja. Absolut, hörs på dialekten. Ja, ja precis. Och ni hade lite strul med tåget i morse. Men ni kom hit. Jag har kommit hit. Ja. Precis, till slut. Ja, vad härligt. Härligt. Till regniga Stockholm tyvärr, men ja, så ser det ut. Det här ska bli ett oerhört intressant samtal. Vi pratade innan året egentligen, innan jul. Fick vi kontakt och ni har använt Framgångsakademins kurser. Och när jag och min kollega Filip fick höra om era resultat så blev vi väldigt rörda och tyckte det var fint det ni hade fått som resultat. Kan inte ni berätta lite om er själva, vad ni jobbar med just nu? Och ni har ju faktiskt båda bytt tjänst också. Precis. Jag heter Jonas Broström och jag jobbar som vårdcentralchef för en av Örebros vårdcentraler. Och har precis skrivit på den tjänsten nu efter att ha varit på kärl-thorax IVA på USA, en intensivvårdsavdelning med specialistinriktning, och där har jag varit i 9 år som chef. Så att ja, jag har helt bytt spelplan kan man säga. Ja. Hur känns det? Det är jättekul. Jag tycker det är enormt spännande att få träffa nya människor, lära mig nya saker. Jag tycker det här mötet med människor och få lära sig nytt, precis som att träffa er här, och det är alltid lika roligt och finns mycket att lära. Ja, härligt. Camilla, ni har haft lite delad roll kan man säga tidigare. Stämmer. Mm. Jag jobbade som biträdande enhetschef tillsammans med Jonas på Thorax IVA. Mm. Och nu har jag bytt tjänst. Så jag jobbar som enhetschef på en kognitiv enhet på Universitetssjukhuset i Örebro, USA. Okay. Där man hjälper äldre människor att få rätt diagnos som inte har kognitionen, minnet riktigt där det har varit tidigare. Just så det. Utreder man det där. Ja, härligt. Och du började också nu i måndags. Ja, precis. Spännande med nya utmaningar. Ja, jättekul att vara här. För jag säger som Jonas, vi har ju ett genuint intresse för människor, medarbetare. Och vi har ju haft väldigt roligt ihop. Jag jobbar på TIVA i 3 år som biträdande enhetschef. Och sjuksköterska i botten. Men även jobba inom företagshälsovården innan. Och där tändes ju verkligen det här intresset för medarbetare och människor. Ja, för det ska sägas, det som är unikt med det ni har gjort, det är alltså att ni har haft typ rekord på lägst personalomsättning. Nu får ni liksom säga om jag ser fel här, men dels det, ni har behållit större delen av personalen under corona. Alltså ni har ju varit den mest belastade organisationen nu under de här 3 åren. Och liksom hur ni har lyckats med det, det är det som är väldigt intressant. Det är därför ni sitter här idag kan man säga. Och Jonas, du beskrev att du vill ha
sjuksköterskor som kommer till dig och står i kö. Du vill inte hålla på med rekrytering, kan man säga, om man hårdrar det. Nej, utan det har ju alltid varit en tanke från mig, eftersom jag har tidigare jobbat med specialistsjuksköterskor inom intensivvård. Extremt svårrekryterat klientel med den just specifika kompetensen. Så att jag har ju alltid, det har varit stadigt pågående att hitta folk och hitta lösningar. Så att jag kände att tidigt när jag kom in så var det en skön känsla. Tänk att ha en kö utanför. Mm. Där man liksom bara, ja, nu har jag en plats ledig och jag har 10 sökande. Vad kul att kunna få välja. Just det. Nu har det inte sett ut så, utan ofta har man inte fått någon sökande, utan man har försökt jobba med lite uppsökande verksamhet och annat. Innan jag kom i kontakt med Framgångspodden är väl den som har inspirerat mig väldigt mycket och lärt mig otroligt mycket. Mm. Så när jag kom i kontakt med den så har den stärkt mitt självförtroende, gett mig en enorm förståelse för mig själv. Och som jag trodde ändå jag hade lite koll på, men det hade jag inte alls, som många säkert vet. Men, sen, men det är en jätte... Ja, så att utifrån det så har jag vet, det var någonting som att, ja men det här vill vi ju dela vidare. Jag vill ju också tänka vad folk kan lära sig mycket. Ja. Så att det här med... Så jag tycker det är enormt stimulerande att få prata och lyssna med andra människor. Ja. Jag tänkte att jag ska komma tillbaka till det, men jag tänkte att vi backar bandet lite kring hur det har sett ut innan. Mm. För ni har haft utmaningar med bland annat konflikter internt, och det har varit, ni har hög stress av förklarliga anledningar på er avdelning, och höga krav på flexibilitet också hos de här. Som ni egentligen inte kan påverka, utan ni måste förhålla er till det här, och hur kan ni vara ledare? Vill ni bara berätta, hur var den situationen innan ni liksom tog in Framgångsakademin och började jobba med det här? Hur såg det ut då? När jag klev på så var det precis i början av pandemin. Jonas hade jobbat i 6 år och gjort ett jättefint arbete med gruppen och en jättefin personalgrupp, och det tror jag är grunden ändå till att det är så stabilt som det är. Och sen har vi kunnat behålla det och finjusterat det här med de här insatserna som vi ska prata om sen. Mm. Men att kliva in i en pandemi var ju otroligt utmanande, som alla vet som har jobbat inom den här branschen. Och gruppen ställde upp på ett exceptionellt sätt. Vände ut och in på sig själva. Man satte privatlivet på paus för att finnas till hands för att ta hand om de här otroligt svårt sjuka patienterna som vi hade hand om. Mm. Och initialt så var det ju... det var jobbet som var fokus för många. Och det vi började se sen, det var att prislappen var otroligt hög. Vi började ju direkt att sätta in insatser, samtal under pandemin såklart. Rädslor, smittare, tar jag hem någonting till mina anhöriga? Alla de här frågorna fick vi ju hantera där och då. Men när pandemin lugnade sig, då såg vi ju hur hög prislappen var för den här fantastiska personalen. Och vi ska säga också att vi har ju på TIVA även undersköterskor och andra yrkeskategorier som har slitit hårt. Inte bara specialistsköterskor naturligtvis. Men, och den här prislappen då, vill du definiera den? Vad betyder det? Det vi såg var ju att man var otroligt trött. Man orkar kanske inte hålla ihop sig själv på det sättet man har gjort innan. Det var av naturliga skäl lite gruff, skav i gruppen. Man irriterar sig på saker som man i vanliga fall kanske inte ens skulle ha tänkt på. Mm. Mycket, mycket onödiga situationer uppstod, och inte bara mellan våra två yrkesgrupper som vi var chefer för, utan även med andra kategorier. Och var är vi då, jag tänker i tid, för då har vi corona som säger att den började 2020 eller ja, någonstans i starten där. Det var där vi började se patienterna komma. Och sen så jobbade all er personal väldigt hårt. Mm. När var det som ni såg att nu börjar folk bli riktigt trötta? Var det för ett år sedan eller var det i somras? Eller? Nej, jag vill nog påstå att det var tidigare än så. Mm. Vi såg redan efter första vågen. Ja. För sen gick det ju ner, och då kände ju många att nu kanske det vi har klarat det. Så man började få en lättnadssuck innan. Sen kom ju hösten, eller framåt vintern, och drog det ju, blev det nästan värre än första initiala vågen. Så att,
Och det var det här som var väldigt jobbigt eftersom man inte såg något riktigt slut. Utan man trodde att nu har vi klarat av vågen, men liksom, det var över lite grann. Hade man väl känslan och sen kom det mera. Och sen insåg man ju att aha, det kommer vara många. Mm. Ja. Och man fick mer förståelse för att det här kommer bli lite långdraget. Ja. Och då kände vi väl att redan då efter första, de jobbade extremt mycket övertid eftersom vi redan då kanske inte hade personalen som, för att täcka alla tjänster. Så att de fick ju verkligen, alla fick ställa upp och jobba väldigt mycket övertid. Mm. Och det såg vi redan då efter den första vågen. Mm. Och då kände vi redan ändå att här måste vi vara på bollen. Annars så kommer det få konsekvenser att vi inte kommer klara något mer. Mm. Just det. Och vad var det ni tänkte då i den stunden? Hur ska vi rädda våra medarbetare? Vad liksom gick i era huvuden då? Nej, och det var väl... Camilla har en fantastisk erfarenhet utifrån regionhälsan och det här. Och, så hon kom med lite med idén att vi behövde hitta en någonting roligt. Det var ju liksom att vi hade... Det är tungt. Det var liksom, det hände ingenting. Allting var liksom instängt och vi kunde inte göra så mycket. Det var bara jobb. Mm. Utan vi behöver hitta någonting roligt. Någon som bryter av. Någon som bryter av. Och vi hade ju kollat lite på Framgångsakademin och jag vet ju, den ger ju sån otroligt kick att få en inspiration och lyssna på någon av de här människorna som är med, som är helt fantastiska och presenterar det. Så jag tänkte att ja, det är kanske här vi kan få. Vi kan få ett gemensamt utbyte bara för en kick och vi kan få med en kunskap, en lärdom. Just det. Tänkte ni att den tiden fanns då? För att de här jobbar liksom mer än de kunde. Ja. Egentligen. Hur tänkte ni då? Hur ska vi få in den här inspirationen? Ja. Vi har ju alltid, kan jag säga, satt medarbetarnas mående först. Mm. För har vi medarbetare som mår bra, då får patienterna en fantastisk vård. Sen var det en balansgång eftersom vi inte fick samlas i grupp i början. Det här var ju innan vaccinationen hade dragit igång också. Mm. Men då, eftersom att det gick att få det här digitalt och emellan vågorna när det släpptes på restriktionerna en stund, då tänkte jag, nu måste vi hitta på någonting. Så man får in energi, inspiration och får gruppen att må lite bättre. Precis. Och fick ett fokus på någonting annat än just det här med pandemin och allting, utan det var fokus på någonting annat. Och de fick ju, för då använde vi oss Annika Malmbergs upplägg, och då fick de en fokus på något annat, på sig själv också. Det var lite roligt, för hon gör en fantastiska presentation i sina sätt att framföra budskapet, som jag tycker är helt enastående som hänfören, verkligen. Ja. Vad kul, berätta om det. Vad var det? Hon pratade mycket om det med självinsikt, de här färgerna som på ett enkelt sätt kan skapa ett 360-perspektiv. Mm. Vem är jag och vem är mina kollegor? Jo, och det har vi ju alltid sett. Att vi har ju alla form av kategori av människor. Och ibland så är det ju så att man har svårt att möta vissa människor. Man tycker det är jobbigt. Man liksom tycker att de klampar in och de tar stor plats. Och vi hade ju några sådana incidenter med personal som kom in och som... Ja, och då skapar man det här att... rädslan, hur funkar det och vad tänker man? Man vet inte riktigt var man står någonstans. Så att tanken var ju att vi skulle försöka se om vi kunde hitta, få dem förstå hur olika vi är och hur det hänger ihop. Många hade tagit del av färgerna tidigare med böckerna som hade kommit. Om de här färgerna som Thomas Eriksson skrev. Så att det fanns ju en lite grann den, men vi ville försöka hålla det. Vi hade en annan ingång där lite grann, kan vi säga. Vi tänkte, dels ville vi ha det här lite roliga då, så att det skulle vara lite hype. Man får ju göra det man kan. Det inte så, vi jobbar i våra blåa pyjamasar och det är ju inte så hypat. Men vi tänkte, nej, men nu måste vi hitta på något kul. Plus få in det här som Jonas säger. För just att man är så trött och utmattad och det skaver och det gnisslar, då orkar man inte lyfta blicken själv och tänka, vad kan jag göra i den här situationen? Man har inte den förmågan just där och då, förklarliga skäl. Mm. Så då satte vi ihop ett program. Vi stötte och blötte det här en stund, hur vi skulle göra. Och det vi tyckte var viktigt var också att Jonas har ju alltid bjudit väldigt mycket på oss själva som chefer. Och dela med oss av våra tokerier och knasigheter. Så vi satte ihop ett program där vi berättade
lite olika saker och fokus var kommunikation, men vi berättade inte vad vi skulle prata om, just för att man kanske har lite olika förutfattade meningar om det här med färger och personlighetstyper. Smart. Och Annika Malmberg, hennes material var fantastiskt bra att använda sig av. Hon går rätt igenom skärmen. För digitala föreläsningar kan ju vara lite kluriga ibland att få igenom när man ska sitta och få personal som är vana att springa runt hela dagarna att få sitta still och lyssna. Det är ju i sig ett konstverk, men det var inga problem. Nej, det var helt... Så det här var väldigt uppskattat. Roligt. Och vi gjorde ju om hennes koncept lite grann, för vi är ju 60 medarbetare. Så vi kan ju inte fixa att hon kan se, alla kan få kursen, hela kursen för 60 medarbetare. Så det fick vi paketera om det lite grann och gjorde det anpassat för oss, som det varit en liten förmiddag bara. Och tog hennes nyckelsaker, tycker vi, det här att se sig själv. Det är bara jag som kan påverka mig själv, jag kan inte påverka någon annan och såna här saker. Och förståelsen för hur olika vi är. Varför vi beter oss på olika sätt och att en del lägger mycket känslor i saker och en andra inte gör det. Mm. Så att, och att det är okej att vi är olika och att det är bra att vi är olika. Precis. Mm. Men att man förstår varför. Mm. Och efter förloppet har det skapat en enormt mycket prat om det här och diskussioner och förståelser, och att ja, de har ju kunnat skämta med varandra också, att ja, men nu är du lite väl röd. Ja, just det. Ja, och sådana saker eller så. Så att det har blivit väldigt mycket sådana intressanta saker. Liksom att nu kommer den solgula personen in i rummet. Ja, just det. Det blir lite att man knyter upp en knut som liksom har varit... Ja, man kan ju relatera det till det själv. Att det liksom, det är axlarna bara åker ner i backen. Man känner att här kan man vara sig själv. Precis. Det här precis. Och sen se lite grann, vad kan jag jobba med själv? Lite grann, vad för jag tycker det är så... Den har jag ju upplevt här som Annika pratar om, att liksom när man jobbar med sig själv och man får en utveckling som berättar om den här utvecklingskurvan som bara går rätt upp. Ja. Och den har jag känt verkligen. Mm. Och den är någonting som vi ville förmedla till dem också. Och jag tror de har upplevt den också på, kanske inte lika skarpt eftersom det inte har varit lika djupt. Vi har ju inte jobbat så mycket med negativa saker, utan vi fokuserar på det positiva eftersom folk... personal, alla känner inte alla och alla kanske inte vill öppnas, utan vi försöker logga på en nivå så att ingen ska känna sig utsatt och så. Just det. Så vi mest pratar om positiva saker. Mm. Ja, för det kan ju vara känsligt för vissa också när man inser, på tal om självinsikt. Mm. Vissa är ju ganska snälla mot sig själva, men vissa kan ju också så här... Aha, att man går in i sig själv, men det ska ju vara en precis. Hjälp som ni säger. Det ska vara en positiv anda. Ja. Mm. Vi vill ju förstärka dem. Absolut. Det vill ju vara en kul lyfta. Grej. Så. Mm. Och sen har det ju fått en långsiktig konsekvens av det som har varit väldigt positivt. Att man bara pratar mer om det här och förstå och kunna bemöta. När det kommer nya människor in till avdelningen eller enheten, så har man kunnat, okej, jag förstår lite hur de fungerar, så att man inte blir så... Det ska jag väl säga, att det är många som är väldigt känslomässiga inom vården. Vi är väldigt gröna i den formen. Mm. Så att vi lägger stor vikt vid att vi misstolkar och tror massa saker som egentligen inte finns där. Mm. Och det tror jag haft, de har haft väldigt stor hjälp av. Och förståelse för. Mm. Ja, fantastiskt. Efter Annika Malmbergs, har ni gått flera kurser eller hur har det sett ut? Ja, det vi har gjort är ju, det var egentligen där vi började med för att få en bas, en grund. Och det kan vi ju verkligen säga som tips, att om man vill testa det här, så gör det till ert material. Lägg in personliga delar som rör just er verksamhet i det här och bjud på er själva. Få mycket goda skratt. Då har man, och sen hålla det levande, ta upp det här på APT eller forum, fikarummet, och fortsätt att prata om det så det lever kvar över tid. Mm. För sen har vi byggt på med lite korta, sen är det allt utifrån vad vi haft tid till naturligtvis. Men vid olika tillfällen, då kanske om det har varit någon speciell situation, då har vi tagit en liten filmsnutt. Till exempel det här med My Business, Your Business, God's Business. Yes, jättebra. För får man något problem i knät så kan man ju kanske tycka att det här, det är någons fel. Någon måste göra något. Ja. Ja, men nu benar vi ner och tittar på vad handlar det om egentligen. Då kan man visa den här
filmsnutten och så pratar man om det. Och har man det här synsättet levande som vi har försökt ha trots svårigheter med tid och så blir det väldigt enkelt för personalen. De vet ju att vi är lite ja, men det är väl er styrka också, att ni kan bjuda på er själva. Och det är högt i tak, låter det som. Ja. Jag bara får hoppa in i er värld en dag, så låter det som att det är ganska härlig arbetsplats. Ja. Ja. Och det är något som har byggt upp under tid. Och sen Camilla och jag går ju väldigt bra överens. Vi har ju samma syn och ett stort intresse för just det här. Att jobba med människor och tankar och idéer, hur det funkar egentligen. Jag tycker det är superfascinerande. Jag har haft enormt stor nytta av alla kurserna har gått. Jag har ju inte gått alla. För det finns ju väldigt många fyller på det tiden. Men jag har gått de som var ofta de som kom i början. 10-tal kurser har vi gått i alla fall. Ja. Och tycker att de har gett mig en enorm styrka och en trygghet. Ja. 10 kurser är ganska mycket ändå. Ja. Ja, ja, jag har varit med. Jag vet inte hur många år jag har varit med. Men jag tror att 2 eller 3. Ja, roligt. Jag är en veteran. Så det är jättekul. Ja. Vad tror ni är hemligheten för att skapa en engagerande kultur? För att det är ju någonting ni verkligen gjort rätt. Och Framgångsakademin kanske har hjälpt er lite. Men jag tror att det är också någonting som ni... För ni har ändå mycket erfarenhet inom både vården och att jobba som ledare. Vad tror ni är hemligheten där? Jag tror man måste till att börja med skapa tillit mellan chefledare och medarbetare. Det är det första steget. Och att man som chef också visar att man litar på sin personal. Man visar att man tror på dem och att, det har ju du sagt många gånger Jonas, att alla svar finns hos personalen när det är någonting som inte fungerar. Ja, men om man vänder på det och frågar, ja, men vad tänker du? Vad finns det för lösning här? Och så vidare. Att det är grunden, för personalen sitter på mycket svar. Och att man som chef och ledare visar att man står med personalen. Vi är på samma sida. Vi har olika yrken, olika professioner. Men vi är där för samma sak. Det här gör vi tillsammans. Och att vi som... Har man flera chefer, att man är eniga, enade. Mm. Vi kan diskutera bakom stängda dörrar. Mm. Men utåt så går vi ut och är eniga. Just det. Nej, och sen har vi varit väldigt mycket i verksamheten. Närvarande, prata med personal. Vi har ju haft en... otrolig förmåga att våra kontor är lokaliserade bara väldigt, så vi har ju väldigt liten kompakt avdelning på grund, det är ofta lite intensivvårdsavdelning för en mindre enhet. Mm. Så att vi har ju haft en väldigt förmåga att lyssna. Och det tror jag har fått också ifrån, det tror jag mer ifrån podden, att man har hör på de här som, och lära sig att lyssna. För det var nog inte jag så jättebra på tidigare, men det här och lyssna in, höra och vara tyst och bara vänta och låta tystnaden lyfta fram någonting. Ja. Sen har jag ju fått, eftersom Camilla har en erfarenhet sedan tidigare från regionföretagshälsovården, så har ju det, hon lärt mig väldigt mycket, för hon har en förmåga att kunna se och läsa av människor att okej, det är någonting som inte stämmer riktigt här. Mm. Vi behöver prata med den här personen. Och utifrån det så har ju hon kunnat pekat ut, men okej, vi behöver nog prata med den här personen. Okej, varför då? Och sen har man gjort det och då har man fått en, då kanske det var någonting som inte stämde riktigt bra. Så att vi har ju lärt också väldigt mycket av varandra. Ja, fantastiskt mycket. Det är väldigt fint samspel mellan er. Vi pratar väldigt gott om varandra. Jag tänker, under den här perioden då, när många var väldigt stressade, ibland... Som du säger, när man pratar med någon och man märker att det är något som är fel, att den här personen har något problem, men den kanske inte säger det utåt. Vad har ni för tips då som chef för att på något sätt få ut det från den här personen, för att ni ser att det är något som är fel, men ni kan inte heller vara för på, för att då slår den bakut? Hänger ni med på vad jag menar? Och där tror jag, det gör man ju naturligtvis inte en handvändning, utan det handlar ju om förtroende. Och att man står kvar som chef, att man återkommer med frågan med jämna mellanrum. Och har man tur efter en tid så får man ett svar. Inte alltid, men vi har ju många gånger glädjande nog fått det. Sen är det ju så, man är ju...
att man, en del kan ju uppleva, nu tror jag inte att vi hade det problemet på slutet, men att prata med en chef kan ju ibland kännas lite laddat om man inte har en god relation med den personen. För det är ju lite otäckt att prata med någon som representerar en arbetsgivare. Precis. Och därför har ju vi försökt verkligen avdramatisera det här, att vi är ju en av gänget, fast som jag sa, att vi har olika professioner. Ja. Och det är nog en stor framgångsnyckel, tror jag. Att man är närvarande och bygger relationer, återigen. Mm. Ja, det bygger väldigt mycket på relationsskapande saker. Mm. Ja. Precis. Ja, men ni nämnde det, det är tillit att lyssna på varandra och relationer. Det är viktigt. Och bjuda på sig själv. Bjuda på sig själv är jätteviktigt. Ja. Så att man, för det har jag också fått från en podd, tror jag också, där. Och bjuda om, visa sig själv sårbar. Och använd det extremt mycket. Och berätta om hur jag upplever saker och ting för att få andra att, okej, då har jag liksom öppnat en dörr och då kan de också öppna på sin dörr lite grann. Så att, ja. Det låter som Christer Olsson-kursen. Ja, precis. Ja, precis. Ja, men det finns så otroligt mycket kunskap att dra nytta av och liksom reflektera över. Ja. Camilla, innan vi satte på mickarna här så pratade du om linjechefer och att du gärna skulle vilja säga några ord om det, vad man ska tänka på. Och då frågade jag, vad är en linjechef? Så det kan vi börja med att förklara vad det är. För det är ju sjukvården, men jag hörde också att man kan sätta in en annan kontext med andra branscher också. Precis, linjechef, det heter ju lite olika beroende på vilken region man jobbar i, om vi nu pratar hälso- och sjukvården. Det kan heta avdelningschef, enhetschef och så vidare. Men man kan säga att det är de ledarna, chefer och ledare som är närmast personalgruppen. Så kan man definiera så i olika verksamheter. Det behöver ju inte bara vara i sjukvården naturligtvis. Det. Så det kan vara en avdelningschef eller en teamledare? Ja, eller? Precis. Ja, det närmast olika personalansvar. Ja, Men berätta, vad var det du tänkte med just linjecheferna som du ville dela? Nej, men jag tänker på att vara linjechef är ju ofta ganska utsatt roll. Man har ju ett ansvar, man har ett personalansvar, man är arbetsgivarrepresentant. Mm. Samtidigt som man är medarbetarnas språkrör uppåt. Och där kan vi ju säga att det finns ju stora utmaningar, precis som med många personalgrupper. Vi är också en personalgrupp, fast man är en chef. Att få tillräckligt med idéer och redskap. Och hur ska man jobba med de här frågorna? Det är inte så enkelt alla gånger. Och där tänker jag att jag hoppas att man kan få med sig något från det här avsnittet. Och att man kan få lite tips och idéer hur man kan jobba vidare. Hur har du tänkt i de situationerna när du har ställts inför det? Vi har ju pratat, Jonas och jag, vi har ju pratat, det har ju varit, även om jag har på pappret hetat biträdande enhetschef, så har vi haft som ett delat ledarskap och vi har ju pratat om det mesta, verkligen, och byggt upp oss själva i mångt och mycket, vilket många fick göra under pandemin. Nej, jag tror att det handlar ju väldigt mycket om att prata med andra kollegor kanske, och hämta tips och inspiration. Och just vi har ju, jag var ju under många år själv innan Camilla kom. Så då hade jag ju andra kollegor som jag jobbade och pratade med som var i samma situation. För jag tror att man behöver ett stöd. Och det har jag ju märkt nu med att när jag fick Camilla in i den organisationen som var i, så var det ett enormt stöd att liksom bara kunna gå och prata om saker och ting. Finna styrkor, är på rätt väg, hur tänker du, blir lite frågasatt. Jag tror det är viktigt också, så att man verkligen får ett, gör jag rätt, tänker jag rätt, så att man inte tror att, för ibland så kan man inte, det kanske man kan bolla med medarbetarna ibland också, men inte alla frågor. Utan det, ja, just det, man kan inte, men man kan fråga medarbetarna, vad ska jag säga nu? Ja, annars har jag historiskt använt medarbetarna ganska mycket i olika frågor där jag har hamnat i dilemman eller situationer eller det jag behöver att få tips, inspiration. Då har jag ofta gått och satt med i fikarummet och pratat med dem. Och sen har jag sagt, ja men du, vad resonerar om det här? Hur tänker ni? Och då, och så kommer det massa. Och då kan jag få olika infallsvinklar som jag kan tänka vidare på och hitta idéer och så. Så att
jag finner en enorm inspiration i personalgruppen som jag tycker det är, man får aldrig glömma bort, utan det är ofta där kunskapen och inspirationen och utvecklingsmöjligheterna finns. Det är de som har idéerna, som jag sagt. Det är helt otrovärt. Vi pratade också om det med Duchesne Smile. Ja. Kan jag berätta om det? Nu har ni båda Duchesne Smile. Ja, det där har ju verkligen, det har fastnat på min näthinna verkligen. Ja. David J.P. Phillips är en fantastisk, och jag har verkligen anammat hans tankesätt också. Och just det här med leendet som är så otroligt viktigt att bemöta. Och smittsamt. Smittsamt är det också. Ja. Och att vi har försökt att påminna att vi är så förebilder och påminna vad det betydelsen det har för andra människor. Så att vi har ju försökt spridit det i gruppen så att alla ska försöka tänka på leende, så att det var lite men nu har du Duchesne Smile, ja, bra. Ja, ja. Och så att man sparar upp och gör det som en kul grej. Mm. Och det är ju även visa sig att personal eller andra som kommer in till vår verksamhet utifrån, som kanske har olika serviceuppdrag eller liknande, som tycker att det har varit enormt kul att komma för att vi har sånt trevligt och bra bemötande. Mm. Så de har sett att det var kul att komma till oss. Mm. Och det här har ju varit en påbyggande sätt för att börja rekrytera och skapa ett rykte. Så vi har idag ett väldigt... De har fortfarande ett väldigt bra rykte. Och det är det vi lockar personalen på. Mm. Ja. Och allt det här sammantaget som vi har pratat om. Alla de här insatserna med hjälp av Malmberg, Philips, alltihopa det här som vi har byggt. Personalen har fått mycket redskap. Mm. De hade redan ett otroligt bemötande. Men det har blivit en nivå till. Ja. Att man är medveten om vad man faktiskt sänder ut för signaler. Och som vi har varit inne på också. Att det här att när vi möter personer som kanske har ett mindre trevligt sätt och bemötande, då kan man tänka att det här kanske inte handlar om mig. Det är inte jag som har gjort fel. Jag behöver inte må dåligt. För när man är i en stress som under pandemin så är ju resurserna att ta hand om sig själv ganska låga, för man orkar inte. Och då är det ju lätt, det vet vi ju alla, om man möter någon grinig, sur människa någonstans och tänker, så man får en riktig otrevlig avhyvling av, då tänker man, gode tid, vad har jag gjort för fel? Ja. Fast det handlar ju oftast 9 gånger av 10 inte om mig, utan det handlar ju om den här personen som kanske har något tråkigt i bagaget. Och då har man fått lite mer redskap att förhålla sig till det här. Och tänker, det kanske var en röd person som hade en dålig dag. Mm. Och jag är grön och därför känner jag så här. Mm. Och det är ju jättekul att se. Mm. Och nu har ni lämnat de här 60 medarbetarna. Ja, ja verkligen. Ja. Och det kändes också bra. Det var rätt tillfälle. Ja, så både tråkigt och bra. Men vi kände att de är en ganska stabil grupp. De har en bra står och de är trygga i sig själva. Jag tycker att vi har kommit extremt långt med gruppen. Mm. Så att jag kände också ett behov av att prova på något nytt också. Man är ändå, jag har ju alltid varit lite så här att man ska inte vara för länge för en arbetsplats och sådär. Utan nu får jag försöka leva upp till mina egna tankar så att säga. Ja. Ja, men ni ska ju sprida det här vidare nu. Det är tanken. Men det är superinspirerande. Jag känner jag är jättetaggad på... Mm. Ja. Ni båda har ju inte ens varit en vecka på era nya arbetsplatser. Mm. Vad kommer vara viktigt för er för att få igång den här tilliten, relationerna, som du säger Jonas, att lyssna in? Vad är er taktik nu i början av, säg att man precis har gått in i en chefsroll, vad är det man ska tänka på då? Ja, återigen, skapa relationer. Det är ju för mig absolut viktigast nu. Jag bokar in, satt upp lapp på jobbet nu för att ha medarbetarsamtal med alla enskilda. Lära känna medarbetarsamtal. Mm. Och hur många är det? Nu har jag ungefär 30 stycken medarbetare. Ja, det är ganska många. Och en fantastisk biträdande som känner och kan gänget. Ja. Men det är det absolut viktigaste, att börja med att bygga relationer, lära känna varann och inte bara yrkespersonerna, utan vi har ju det här bagaget, livslivet helt enkelt. Man kan ju ha en familjesituation som påverkar jobbet, och då tycker jag som chef att det är viktigt att veta det, så man kan stötta, man kanske behöver anpassa, och får man tilliten och dialogen på plats, då har man så mycket vunnet. Mm.
Vad säger du, Jonas? Ja, och jag kom ju till en helt ny miljö eftersom jag lämnade den slutna vården eller sjukhuset för primärvården. Så att jag känner väl att nu kommer jag till en arbetsplats där det är sån otrolig variation. Förut har jag haft typ undersköterskor och specialistsjuksköterskor eller sjuksköterskor. Så det är två yrkeskategorier. Nu är det väldigt stor bredd. Mm. Och det ses som enormt kul att få träffa olika. Så min tanke första nu, det är att försöka, jag går runt, träffar, stämmer av möten, försöker lyssna in olika personer. Hur fungerar de olika arbetsgrupperna? Vad gör de? Hur tankar de? Vad har de för problem? Vad har de för utmaningar? Och vad ska vi jobba med? Och försöka hitta, nu är inte jag ensam chef på arbetsplatsen. Det finns flera chefer. Så att, utan jag vill ju försöka anamma det sättet som jag jobbat på tidigare. Mm. För jag känner mig otroligt trygg i det. Och känner att det är ett framgångskoncept. Mm. Och min målsättning för mig själv, nu sticker jag väl ut hakan, men jag vill ha, ja, jag vill ju ha bli en vårdcentral som har full bemanning och att det ska finnas så att personalen där ska må bra. De ska känna att det är kul att gå till jobbet och att det är stimulerande och att vi ska kunna göra vårt bästa för alla våra patienter. Kunna. Så att det är en ambition som jag har. Och sen vet jag ju, eftersom jag håller på med andra verksamheten, tog väldigt lång tid. Så det tar tid. Ja. Man måste ha en långsättning, målsättning. Fyra. Nu våra förordningar på 4 år. Så att man tänker 4 år i taget i alla fall. 4 år. Innan det så kan man inte göra en större utvärdering. Utan man får, just det. Nu får man jobba in det här. Så får man utvärdera det efter det så att säga. Wow. Men du låter som en drömchef. Ja. Ja, tack, tack. Ja, verkligen. Och det du värdesätter. Det är ju, ja. Ja. Nej, man går ju runt och pratar med medarbetare och man förstår ju dem. Vi är ju väldigt olika och men det finns ett stort engagemang hos var och en. Men på olika sätt och vis. Mm. Utan det gäller att, det är liksom som Annika också och flera säger att det gäller att hitta vad de är duktiga på också. Mm. Söka fram, vad kan de bidra med? Vad har de för kunskaper utöver att vara i den rollen? För det har vi också använt under pandemin, personer som har varit haft en kanske en fritidssysselsättning, kanske ha ett annat intresse där man kan bidra med olika saker och komma in och stötta medarbetarna i olika situationer. För det är ju inte bara att prata med chefen, man kanske ibland behöver prata med varandra. Mm. Och då kanske man kan, men jag har upplevt det här, och kanske man kan prata om samma sak och då kan man förstå att man inte är ensam i situationen utan det finns flera och så här har de hanterat den. Och, jag tror att hitta, för vi som människa har vi så många kunskaper så att om det gäller att hitta och ta hjälp av dem. Lyfta fram de saker som de är duktiga på. Mm. För det är ju som Annika säger, det är ju liksom roligt jobb och det man är bra på. Ja, det är liksom, ja precis. Ja, ja, det är det. Så att, och då går man igång. Ja. Och då det läcker man att man skrapar lite på ytan, då kommer de att blubblar om på. Det bara ger dem tid sen. Mm. Och det är inte, kanske inte alltid så enkelt, men då får man försöka, det är ju, är det för en bra grej för hela verksamheten, då får det vara värt det här priset, tänker jag. Mm. Och allt börjar ju med att bygga relationen. Ja. Och se, vad behöver den här medarbetaren? Vad har den för styrkor? Vad behöver den utveckla och så vidare? För alla behövs. Mm. Det är alla något behövs. Vi verkligen har sett under pandemin också. Man behöver människor som inte pratar så mycket. Man behöver människor som hörs. Mm. Och allt däremellan. Mm. För på en arbetsplats så behöver man den här dynamiken. Ja. Det är så man driver verksamheten framåt. Vad tänker ni kring medarbetare som kommer in med en negativ energi och som till och med kan dra ner andra i det? Hur har ni jobbat med såna härliga människor? Jo, men det finns ju alltid såna människor. Och det är väl lite grann att hitta, varför är man negativ? Mm. Det är ju bara skrapa lite på ytan och försöka, för det finns ju ofta en anledning till negativiteten och försöka hitta vad det är som gör att de blir negativa. Sen har ju vi under en väldigt lång tid när vi rekryterar så ska alla hospitera på arbetsplatsen innan de kan bli anställda. Mm. Eftersom vi har tyckt att det betyder att man provar. Kommer att provjobba. Ja, för att man ska få känna att vi har ju lagt upp det som så att du kommer till arbetsplatsen, får du känna för dem. Det är en arbetsplats som passar dig. Mm. Man får ju ofta magkänsla när man kommer in i en grupp. Om det här känns välkomnande eller inte. Mm. Och då utifrån det så kan man bygga vidare.
Och vi har använt det som ett sätt att se om de här passar in, fått en liten återkoppling från medarbetarna, känns det som att det är rätt person. För det är även att hitta rätt person, inte enkelt. Men, och då har vi kunnat ha det som en första, en gallringssätt att se att de känner att men det känns jättepositivt här och svärs emot. Så att vi har rekryterat ju väldigt mycket, så att de kommer ju in med en väldigt glad och positiv inställning. Eftersom gruppen är väldigt positiv och glad. Så att då smittar ju det av sig. Så att vi har inte haft så många. Sen är det ju, det finns ju alltid i situationer att det blir negativitet, men ofta så kan vi vända på det genom att titta, vad är det som skapar den här negativiteten? Ibland är man kanske inte medveten om att man utstrålar negativitet. Nej. Heller. Nej. Och då har vi ju pratat med medarbetarna och allmänt naturligtvis. Och frågat hur läget är och om det är något speciellt som pågår i livet. För ofta är det ju livet. Ja, precis. Kanske inte jobbet. Och vi har ju även löst det med att försöka hitta vad kan få det att gå igång. Och ibland så kanske kan vara bra. Det är därför jag tycker vi har använt de här små avsnitten också. För att då kan folk titta på dem själva. De behöver inte höra det från chefen. De kan höra från någon annan för att få en feedback. Vi har använt David J.P. Phillips väldigt mycket. Utifrån att då kanske medarbetare får ta en liten stund. Titta på ett avsnitt som vi tycker passar. Och då har de funnit grubbla om det här med när man står vid vetefältet och man bygger spår. Ja. Såna här saker. Och då kan de få fundera och sen kan vi prata lite om. Så det har varit lite som utvecklingsmaterial också. Att man kan använda det för enskilda individer också. Sen när det har varit perioder där man har blivit lite nedstämd och det har varit tufft. Mm. Det är inte en enskild person som kommer in med negativ attityd utan att det har varit en tråkig atmosfär av olika skäl. Då tittar vi ju på Phillips när han pratar om angels och devils cocktails. Och hur smittsamt det är också med det här negativa. Att vi går igång på det som grupp, precis som när det är en positiv sak. Men att sen har en prislapp i slutändan som inte är så bra. Yeah. Och då har vi också kunnat prata kring det här. Mm. Så det låter som vi bara använder ert material. Men vi tycker att det är väldigt mycket bra klipp som man kan använda som chef. Härligt, det är otroligt inspirerande. Och att man kan plocka ut olika avsnitt bara. Just det. Och man kan ha det i form av, vi har haft olika träffar som en arbetsplatsträff eller reflektionstillfälle. Där man plockar ut ett avsnitt och sen visar man det och så reflekterar man lite grann. Jag har ju använt Henrik Fixenius olika också. Han är ju hur också du lurar. Ja, precis. Den är inte alls. Men får inte använda för mycket utan man måste ju använda lite med sunt förnuft. Ja. Så att det är ju liksom, jag tycker det är kul. Och det blir en boost. Ja. Det här, de känner det här. Att åka på en konferens eller något annat och bli inspirerad är jättekul. Men ofta så är det en kick under den tiden. Så kommer man hem och så har man ingen att prata med. För att, men jag har ju berättat. Då, nej, men, men nu när man ser det tillsammans med flera andra. Då kan man dela. Ja. För ofta, det är jättebra. För ofta så har man inte möjlighet att skicka hela avdelningen. Nej, precis. För vi måste öppet. Så då kan man bara skicka en eller två personer. Och det är två personer som kommer hem med jätteinspiration. Och de andra sitter bara. Oh. Ja. Då kan man inte alls med på tåget. Nej, och då kan vi bjuda in en större grupp. Ja. Och då kan vi sprida. Ja. Och det här ska vi säga också, vi kunde ha gjort tack vare att vår verksamhetschef sa okej, att vi fick abonnera. Man måste komma med kulorna också. Ja, precis. Spännande. Det här samtalet har varit otroligt inspirerande. Är det någonting ni vill tillägga som slutord? Nej, men har man tankar som chef på att testa så gör det. Men gör det till ert eget så att det knyts an till er verksamhet. Och lyssna in, härma och prova, testa allt. Ja. Det finns inget som är fel. Nej. Utan det kan man kan alltid göra om. Det är som många säger också, att misstaget är så vi lär oss. Ja. Härligt. Stort tack för att ni kom hit. Tack själv för inbjudan. Tack. Ja, tack. Stort tack till dig för att du valde att lyssna på det här poddavsnittet tillsammans med Jonas och Camilla. Och att det här har gett dig inspiration för din egna personliga utveckling både i ditt privata liv och även på ditt jobb. Ha en fortsatt härlig dag.